Det här är Aktuellt ikväll. Husrannsakan, avspärrningar och evakueringar. Jakten på den misstänkte gärningsmannen i Göteborg fortsätter. Så att vi kommer säkert göra husrannsakningar på fler ställen under kvällen och natten fram till dess att han är infångad helt enkelt. Lisa Bäcklund, en av de boende i den sprängda fastigheten, hade gett upp hoppet när hon smsade sin pappa. Då fick jag ju det, jag älskar dig, ett hjärta. Det brinner i huset och jag vet inte om de hinner få ut mig. Och då? Ja, då skrev jag bara, jag kommer. Hundratals människor på flykt är fast mellan Belarus och Polen. Migranter och flyktingar används som brickor i ett politiskt spel. EU-kommissionär Ylva Johansson är med direkt från Polen. Hej och välkomna till Aktuellt. Jakten på den misstänkta gärningsmannen fortsätter ikväll i Göteborg. Mannen som är i 55-årsåldern är anhållen i sin frånvaro på sannolika skäl misstänkt för grov allmänfarlig ödeläggelse. Och enligt uppgifter till SVT så ska en anhörig till mannen som bodde i det skadade huset vräkas samma morgon som explosionen inträffade. Det har varit en dramatisk dag i centrala Göteborg med flera stora polisinsatser kopplade till jakten på den misstänkte för tisdagens sprängning. En vårdcentral på Vegagatan, bara några hundra meter från det sprängskadade huset, utsattes på eftermiddagen för ett bombhot som polisen tog mycket allvarligt. Flera förskolor ligger i samma byggnad och under flera timmar fick ingen gå in eller ut. Så din dotter är där inne just nu? Ja, sitter och väntar med personal och andra föräldrar som inte får komma ut också. Så de väntar. De har tydligen fått order, vad jag har fått höra från förskolan. Vi har pratat med dem på telefon. De har fått order om att hålla sig från rutorna eller från fönstren. Vad känner du just nu? Det är ju fruktansvärd maktlöshet, ilska såklart. Vi genomsökt den här vårdcentralen både efter eventuellt gärningsman och farliga föremål av de specialenheter vi har i form av insatsstyrka och nationella bombskyddet. Vi har inte kunnat hitta någonting. Samtidigt på en annan adress i närheten förberedde polisen en husrannsakan mot en lägenhet med koppling till den för sprängningen misstänkte mannen. Vi kommer att göra en personell husrannsakan och leta efter honom i en bostad på gården bakom mig här. Men den misstänkte anträffades inte och jakten fortsatte. Den som på sannolika skäl nu misstänks för allmänfarlig ödeläggelse är en man i 55-årsåldern som bott i den sprängda byggnaden på Övre Husargatan. När mannens släkting som står på lägenhetens kontrakt skulle vräkas reagerade mannen starkt. Det blir döden för henne och mig om hela hennes liv och mitt förstörs så här. Släktingen hade redan flyttat därifrån men mannen ville ändå bo kvar. Kronofogden meddelade till slut att han skulle avhysas klockan 9 på tisdag morgonen. Men några timmar innan skedde explosionen. Och då så har vi med oss Valeria Hellander direkt från centrala Göteborg. Valeria, det har varit en dramatisk eftermiddag och kväll i Göteborg. Vad är det senaste ikväll när det gäller jakten på den här misstänkte mannen? Ska vi se. Valeria, vi hör inte dig där. Jag ställer om frågan. Vad är det sista när det gäller jakten? Det senaste i jakten på den här? Det senaste jakten på den här mannen då är ju att man fortfarande inte har hittat honom. Han är skäligen misstänkt för det här brottet som är den högre misstankegraden. Vi ska se, Valeria, det verkar som att det är problem med ljudet där. Vi ska se, vi också med oss Mariana Dragic som befinner sig utanför den fastighet då i Göteborg som skadades här om morgonen. Mariana Dragic, när det gäller den undersökning som polisen gör på plats i fastigheten, vad är det senaste du kan säga om den? Ja, de går alltså inte ut med så mycket information i nuläget just eftersom det pågår en polisjakt och utredningen är ett väldigt känsligt skede.
Så att vi vet helt enkelt inte vad de har hittat i huset och vad de har tagit i beslag. Men det som sker i Göteborg just nu är att det pågår en omfattande polisjakt. Jag pratade tidigare med presstjänsten som också berättade att man har efterlyst den här mannen. Skulle han stoppas i en annan stad av polis så kommer det dyka upp att han är efterlyst. Så att det är ett väldigt omfattande arbete som pågår just nu. Det här beskedet då att det finns en misstänkt gärningsman. Hur har de boende som du har pratat med reagerat på det? Ja, men det är så. Vi var faktiskt med en familj idag när polisen gick ut med beskedet att det är en man som har bott i huset som misstänks för det här brottet. Och det var väldigt blandade känslor. För att samtidigt som man är på något sätt lättad, det har ju varit rykten om att det kanske rör gängkriminalitet och då har man varit rädd för hämndaktioner, så är man ganska upprörd över att det är någon som man alltså kanske har mött i trapphuset, någon som har varit en av de boende. Och det skapar ju en väldigt, väldigt stor osäkerhet. Mm. Det här då faktumet att han inte är gripen än, vad har du mött för reaktioner på det? Ja, men det är samma där, att han inte är gripen. Jag pratade med en familj som berättade att tänk om han var en av de evakuerade. Tänk om han befann sig på det här hotellet. De här människorna har varit med om ett enormt stort trauma. Och en kvinna sa att jag känner mig inte trygg någonstans. När man inte är trygg i sitt eget hem så är det väldigt svårt att vara trygg på en annan plats. Så man är helt enkelt väldigt rädd och man hoppas ju att han ska gripas snart så att man får reda på om det är han som ligger bakom det här. Ja, precis som du beskriver det så är ju då många av de boende i huset fortfarande skakade efter det som har hänt. Ja, och Mariana, du träffade ju tidigare idag Lisa Bäcklund, en av dem som i sista stund undkom branden efter explosionen. Och nu, 2 dagar senare, så berättar hon och hennes pappa så här. Jag tittade ut genom fönstret och genom röken kunde jag liksom se fullt med brandbilar och ambulanser och polisbilar. Och då blev jag så frustrerad för att hjälpen var så nära men ändå så långt bort. Men ju längre tiden gick och ju mer rökfylld min lägenhet blev och ju varmare den blev desto mer så tappade jag ju hoppet. Och till slut så blev det att jag accepterade det faktum att jag inte skulle bli räddad. Lisa Bäcklund och hunden Doris ligger insvepta i blöta handdukar på golvet i det rökfyllda vardagsrummet. Lisa skickar ett sms till sina föräldrar. Då fick jag ju det, jag älskar dig, ett hjärta. Och klockan var väl 16:15, jag vet att Lisa brukar gå upp kanske vid 18:00. Men... Så jag svarade tillbaka, jag älskar dig också, vad gör du upp så här tidigt? Och då fick jag ju direkt ett till. Ungefär det brinner i huset och jag vet inte om de hinner få ut mig. Och då... Ja, då skrev jag bara, jag kommer. Per Bäcklund kör dit så snabbt han kan, springer genom avspärrningarna och berättar för brandmännen att dottern är fast i sin lägenhet på 3:e våningen. Så hoppade det snabbt in 2 nya brandmän med sån här rökutrustning på sig och så upp. Och... Ja, tog det bara 2 minuter så såg jag att de kom ut. Och de sa ju till mig att jag skulle lägga mig på båren först, men för mig var det viktigast att springa till pappa och ge dig en kram. Det var det viktigaste. Mm. Men det kändes jätteskönt. För då visste jag att hon var någorlunda okej i alla fall. Lisa förs med ambulans till sjukhus där hon får tillbringa natten. Dagen efter kan läkarna konstatera att hon inte skadats allvarligt av röken hon andats in. Jag känner mig bara glad för att jag sitter här idag. Och att jag kan vara med mina föräldrar och mina kompisar och att min hund lever och... Så att jag har inte fått den här ilskan eller sorgen ännu, utan jag är bara jättetacksam. Då ska vi ha med oss Valeria Helander igen och hoppas att vi hör varandra nu. Valeria, du befinner dig ju då på den här adressen där polisen i eftermiddags genomförde en husrannsakan. Vilket var skälet till att man slog till just där?
Det fanns ju en misstanke om att den här misstänkte mannen har en bekant som bor i det här området och att han kan ha befunnit sig på den här adressen. Och det var därför som polisen var här idag. Det var en massiv insats på plats. Det var många polisbilar, hovrande polishelikoptrar. Platsen var avspärrad. Och det har varit stor dramatik på den här platsen nu, men just nu så är insatsen avslutad. Men polisen utesluter inte att man kommer kunna kanske göra fler tillslag under kvällen och natten idag. Och när det gäller då kopplingen mellan den misstänkte mannen och den skadade fastigheten så har det ju då kommit fram nya uppgifter. Vad kan du berätta om det? Vi har bland annat fått ta del av ett dokument. Det är ett brev som den här misstänkte mannen skickade till hyresvärden bara knappt 3 veckor innan explosionen i tisdags. Där han skriver att det är förödande för honom och hans anhöriga om de blir vräkta. Vräkningen skulle ju då ske på tisdagen 4 timmar efter den här explosionen. Svaret han får från bolagets jurist är att avhysningen kommer att verkställas. Mm. Tack så mycket, Valeria Hellander. Och det är alltså så att den misstänkte mannen som är i 55-årsåldern är anhållen i sin frånvaro. Vi lämnar Göteborg och vi ska gå till USA där presidenten Joe Biden just nu går igenom det som beskrivs som en ödesvecka under hans presidentskap. Och det handlar om pengar och det handlar om massvis med pengar. Ja, många demokrater och Biden själv vill få igenom ett enormt stimulanspaket genom kongressen. Och det här är något som flera demokrater till höger i partiet anser är vansinne. Och frågan är, om Joe Biden inte kan hålla ordning på sitt eget parti, vad kan han då hålla ordning på? The president knew that this would require a range of discussions. He's obviously been through this before, 36 years in the Senate, 8 years as vice president. Ja, Vita huset betonar Bidens förhandlingsförmåga. Men faktum är att 2 av hans nyckelsatsningar hänger på en skör tråd. Infrastrukturpaketet ligger på 1 200 miljarder dollar och har redan fått ja i senaten. Det ska representanthuset idag rösta om, men demokrater på vänsterkanten kan sätta stopp. De kräver nämligen att den andra, ännu större satsningen också spikas. Det välfärdspaketet är på 3 500 miljarder dollar och berör bland annat klimat, barnomsorg och sjukförsäkring. Där är istället demokrater högerut som stretar emot eftersom de anser att paketet är för stort och för dyrt. Trots det låsta läget försöker Vita huset utstråla hopp. Thanks everyone. See you tomorrow. The president calls himself an eternal optimist. Is he optimistic he can flip any votes in the Senate? He's always an optimist, Brian. Always. Ja, Stefan Åsberg, du följer det här som i USA då beskrivs som ett drama. Varför är det här så viktigt för Joe Biden? Därför är det ett test av hans ledarskap. Han har ju länge beskrivit sig själv som en politiker som kan nå överenskommelse över partigränsen. Nu står striden inom hans eget parti och han är långt ifrån att finna någon slags gemensam mark för den här vänsterflanken och högerflanken inom hans eget parti att mötas. Och för bara några minuter sedan så såg och hörde vi den här karaktäristiska motorkaravanen passera oss här på Capitol Hill, och det var med all säkerhet president Biden som kom upp hit till Capitolium för att möta sina partikamrater och att försöka ännu en gång övertyga dem att på något sätt finna en överenskommelse. Och när det gäller dödläget, vem kommer troligen att vinna det här och vad kommer resultatet att bli då? Jag har jättesvårt att tro att det här välfärdspaketet på 3 500 dollar kommer gå igenom som det ser ut nu. Det innehåller visserligen skattehöjningar som skulle kompensera en del av kostnaderna, men det är känsliga beslut. Och sidorna står så väldigt långt ifrån varandra. Vi hörde för en stund sedan Joe Manchin, som är senator från West Virginia, säga att han kan maximalt tänka sig att välfärdspaketet kan kosta någonstans kring 1500 miljarder dollar. Och det är långt ifrån de här 3 500 miljarder dollar som vi talade om i början. Och det innebär stora strykningar bland klimatsatsningar och barnomsorg till exempel. Men om Biden då inte lyckas få till de reformer som han trots allt har gått till val på, hur kommer det påverka väljarnas förtroende? Ja, men för varje dag som den här öppna striden inom demokraterna fortsätter så skadar det naturligtvis president Biden men också hans parti. Många av
Ledamöterna här på Capitol Hill är ju uppe för omval också med drygt år. Och då är det tanken att de här stora, tunga reformerna skulle vara ett viktigt argument mot väljarna. Att titta vad vi har uppnått. För många av de här delarna av reformerna är populära bland väljarna. Just nu ser det ut som att vi inte ens kommer att få en omröstning av det här infrastrukturpaketet här idag. Mm. Fortsättning följer. Tack, Stefan Åsberg. Den före detta kommunstyrelseordföranden i Göteborg, Ann-Sofie Hermansson, frias från grovt förtal även i hovrätten. Två kvinnor hade väckt åtal mot Hermansson då hon kallat dem extremister i sin blogg. Kvinnorna ska nu tillsammans betala Hermanssons rättegångskostnader i hovrätten på 376 300 kronor. Ja, det känns ju förstås bra för mig som person, men framförallt för yttrandefriheten i det här landet. Det är inte farligt att tala klarspråk. Det är faktiskt nyttigt, men så farligt är det inte. Det går bra. Och det var vad du gjorde när du kallade dem för extremister. Det var att prata klarspråk helt enkelt. Ja, det tycker jag. Och sen kan de, behöver inte de hålla med om det naturligtvis. Jag förstår det liksom, men jag tycker inte att det är något problem. Man måste kunna säga det som man tycker är sant och riktigt. Mm. Vi ska till gränsen mellan Belarus och Polen nu. Hundratals migranter och flyktingar har fastnat mellan länderna. Polen vägrar släppa in dem i EU och Belarus som inte är med i EU vägrar låta dem återvända dit. Den senaste veckan har 6 personer dött i det här gränsområdet av kyla och brist på mat och vatten. EU anklagar Belarus för att medvetet skicka människor till EUs gräns som en sorts utpressning. Men varför söker sig migranter och flyktingar just dit? Vår reporter Elin Jönsson har undersökt hur det går till när de lockas till Belarus av smugglare. I arabiskspråkiga Facebookgrupper berättar smugglare om hur enkelt det är just nu att resa in i EU genom Belarus. I de här inläggen, som fungerar som rena annonser, erbjuder smugglarna paketlösningar med visum till Belarus, hotell i Minsk och transport vidare till ett EU-land. Exklusivt erbjudande för er som befinner er i Belarus. Vägen är enkel och den passar även för äldre. Endast seriösa förfrågningar. Här finns också videos som visar flyktingläger i Europa och uppmanar den som funderar på att resa att inte tveka. Vi ringer upp ett av numren i annonserna och utger oss för att vilja ta släktingar till EU från Irak. Enligt vad SVT erfar från källor i Belarus möts migranterna på flygplatsen i Minsk av personer med nära koppling till de belarusiska myndigheterna som i sin tur slussar dem vidare till gränsen. Polen har liksom Litauen satt in både armé och polis för att stoppa migranterna från att ta sig in i EU. Och hundratals personer sitter sedan augusti strandade på gränsen utan tillgång till mat, vatten och varma kläder i det allt kallare vädret. 6 personer har redan dött av köld och vätskebrist. Det här är bilder som sprids av migranterna själva via sociala medier. Inga journalister släpps längre fram till gränsen och kan därför inte dokumentera vad som pågår där. Familjen Tabash Abu Shain kom vägen genom skogen mellan Belarus och Polen. SVT intervjuade tidigare deras släktingar i Sverige som var oroliga efter att familjen försvunnit spårlöst vid gränsen. När vi får tag i familjen finns de i ett läger, men vägen dit var oerhört svår, berättar de.
Efter 5 dagar i skogen togs de till ett fängelseliknande förvar där de länge inte fick träffa läkare, trots att barnen blivit svårt sjuka i gulsot. انا طريقي مضمون والضمان بيد الله. انت جيت تهريب، يعني انت عم تحكي عن انه جيت تهريب على بلد ثاني، انت ما فكرت بالمسؤوليه اللي عليك انت؟ انا وقت اللي طلعت من بلدي طلعت تهريب، لانه انا لو ماسكني النظام كان راح كمان كان راح يعتقلني ويحطني نفس ما حطوني هون. Ja, runt om i Polen så tänder människor nu ljus för de 6 som har dött vid gränsen. Och protesterna växer mot att inget görs för de som är kvar. Och Ylva Johansson, som är EUs kommissionär, du har nu ikväll träffat Polens inrikesminister i Warszawa. Du är med oss från Polen nu. Allra först, Ylva Johansson, vad säger du om hela den här situationen? Det är en väldigt allvarlig situation. Och det vi ser ifrån Lukashenko är något vi aldrig har sett förut. En statssponsrad människosmuggling där människor luras att betala stora pengar och sen hamnar i ibland livsfarliga situationer. Det här är ju en desperat regim och det är aggression ifrån Lukashenko som vi måste stå upp emot. Men det är viktigt att komma ihåg, det är ju människor vi pratar om och man måste ju alltid prioritera att rädda människoliv. Mm. Och samtidigt då så har vi Polen som inte släpper in de här människorna och du har ju försökt få kontakt med Polen kring det här och nu har du haft det här mötet ikväll. Vad kom fram vid det här mötet? Vi hade ett långt möte, över 1,5 timme, och det var väldigt öppet. Det var väldigt bra, rakt, frankt diskussion som vi hade. Och han har berättat för mig om situationen vid gränsen och de olika typer av våld som Lukashenkos regim använder, bland annat att har han berättat hur gränsvakter från Belarus förgiftar migranter med piller och barn har blivit väldigt sjuka. Men så det här har varit viktigt för mig att höra det direkt. Men det är klart att det jag har lyft upp här är ju dels att vi måste hålla ihop mot Lukashenko. Men också att vi måste visa att EU är inte Lukashenko. Vi är något annat. Vi är baserade på andra värden. Vi förhåller oss till internationella konventioner och till våran lagstiftning och till mänskliga rättigheter. Och därför behövs det mer av transparens och att Polen säkerställer att man lever upp till EUs gemensamma standard. Och vad betyder det konkret? Jag menar, fick du några löften från Polen om att de ska behandla de här människorna bättre och låta dem komma in och söka asyl? Eller vad fick du för besked? Det är viktigt att komma ihåg att Polen har, precis som alla medlemsländer, både en rättighet och en skyldighet att skydda sina gränser. Det är inte så att alla som vill har rätt att komma in i EU. Men det är samtidigt så att man inte får ta bort asylrätten och man måste naturligtvis alltid förhålla sig till människor som kan vara i en väldigt svår eller riskfylld situation. Men jag har förväntningar om att den polska regeringen ska ta till sig av de budskap jag hade. Mm. Ylva Johansson, tack för att du var med Aktuellt ikväll. Moderaterna vill göra om hela strafflagstiftningen och brottsbalken. Det här berättade partiets partisekreterare Gunnar Strömmer idag när partiet presenterade de huvudfrågor som partiet ska ta ställning till under partistämman i oktober. Höjda minimistraff, fler i fängelse och större fokus på brottsoffren är några delar som ska ingå i den nya strafflagen. Vi måste ta ett helhetsgrepp om straffen. Så att också domstolarna känner sig tryggare med att inte bara utgå från gärningsmannens situation utan i hög grad titta på brottsoffren och konsekvenserna för dem och för samhällets behov av ett skydd mot den grova brottsligheten.
Vi måste både ha kortsiktiga åtgärder för att så snabbt det bara går utmana och störa och knäcka de kriminella gängen, men också säkerställa att vi långsiktigt på 5, 10, 15 års sikt har ett system så som helhet verkar i riktning mot ökad trygghet för medborgarna och fler grova brottslingar i fängelse. Akademiska sjukhuset i Uppsala hotas av ett rekordstort vite på 20 miljoner kronor efter att IVO, Inspektionen för vård och omsorg, har pekat ut allvarliga brister och patientsäkerhetsrisker på akutmottagningen. Framförallt så saknas det vårdplatser och under sommaren så har situationen kulminerat enligt IVO. Exempelvis behövs 30 nya vårdplatser. Situationen på Akademiska sjukhuset är inte enbart relaterad till en arbetsam situation med anledning av pandemin, utan det är ett grundlagt långvarigt problem. Det som är huvudfokus nu, det är vårdplatsbristen, och den har efter pandemin dessutom eskalerat. Och det är ju absolut inte ett önskvärt läge. Det här är någonting vi jobbar med faktiskt varje dag. Idag så hölls en manifestation mot det dödliga våldet på Mynttorget utanför riksdagshuset i Stockholm. Ett hundratal människor samlades för att demonstrera. Initiativet kommer från ett nätverk med omkring 300 mammor från Järva som kräver ett slut på det grova våldet. Vi är här som stöd för att förebygga att 300 inte blir fler. För att idag är 300 mammor redan 300 för många. Vi är här för att förstärka mammornas röster och visa att det här är ett nationellt kris. Det här är ett problem som vi måste ta tag i. Vi kan inte bara snacka om barns rättigheter och inte samtidigt implementera de rättigheterna i alla delar av landet. Och när det gäller följderna av skjutvapenvåld så ser utvecklingen ut så här. De senaste 3 åren så har över 130 personer årligen sökt vård efter att ha blivit skjutna. Och sett över tid så är det här en markant ökning och något som har lett till att den svenska läkarkåren tvingas lära sig helt nya saker om skjutvapen och de skador som de orsakar. Och vi har träffat traumakirurgen Erik Westin som jobbar på Sahlgrenska sjukhuset i Göteborg. Och han tar hand om följderna av gängkrig och skjutningar. Det är ett av hans specialområden. Att få ihop trasiga revben med hjälp av titanplattor. Traumakirurgen Erik Westin tar hand om följderna av våld mot kroppen. Oavsett om det kommer av ett fall, vapenvåld eller som här, en cykelolycka. Allt handlar om trauma mot kroppen och det finns mer saker de här skadorna har gemensamt än det finns som skiljer dem åt. Trafikolyckor och fall är de ojämförligt vanligaste orsakerna till att människor hamnar på traumaavdelningen. Men de senaste åren har en annan typ av våld tagit mer plats. Skottskador nämndes knappt när Erik Westin utbildade sig till läkare. Det tas upp på någon föreläsning som ett exempel på traumatiska skador. Men man får ingen djupgående undervisning om det. Väl ute i yrkeslivet dröjde det inte länge innan han träffade på det själv. Jag hade bara jobbat några månader på kirurgen, så fick jag in flera mycket allvarligt skadade traumapatienter under samma jour. Det var 2 stycken knivskador, 1 skottskada och 1 allvarlig skallskada. Alla var väldigt sjuka. Jag upplevde mig oerhört otillräcklig och kände att jag inte riktigt kunde tillräckligt mycket för att hjälpa alla de här människorna. Det var bara den frakturen han hade i elven. Ja, där var det också. För att lära sig mer var han tvungen att söka sig utomlands. Bland annat genom att åka till Sydafrika där skjutvapen tar livet av i genomsnitt 20 människor om dagen. Samtidigt gick utvecklingen i Sverige mot fler skjutningar och större behov av kunskap om vad som är speciellt med just skottskador. Det kan vara skada precis vart som helst. Man kan vara skjuten i benet och kulan kan sitta uppe vid axeln. Den här patienten är skjuten rätt igenom. Det här är en svensk patient. Här kan man se att det finns en skottkanal. Och det är för att man ser luftbubblor här. Där de inte ska vara.
ser det ut som att det kanske gått in eller ut någonting. Och den här har gått där hon har haft lite tur, för att den här har sannolikt gått emot ett revben här, och så har den följt med och inte säkert gått in i buken ens. Men det är farligt då. Ja, två skott i buken och en i ett ben ser ut som här. En kula från en vanlig pistol, den gör ju skada i närområdet där den går in, i kulans bana och i dess absoluta närområde. Medan ett höghastighetsvapen ger otroligt mycket större energiutveckling. Och där kan man ju se ibland utgångshål som är i denna storleken. Och gör otroligt mycket mer skada på vävnaden. Ja, vi kan använda dörren. Skjutningar hänger oftast ihop med gängbrottslighet. Och det har fört med sig risken för hot och våld in på sjukhuset. Där det finns till exempel gängkriminella som vårdas på avdelningen, så finns det en potentiell hotbild i alla fall. Att det kan komma till exempel andra som vill avsluta jobbet eller tänkbart människor som kan upplevas som hotfulla av personalen. Det är nog ganska ovanligt att man har en sån situation, men det förekommer ju. Skjutningarna i Göteborg har blivit färre på sistone, men fortfarande kommer det in mellan 10 och 20 skottskadade om året till Sahlgrenska. Inte sällan handlar det om unga personer. Tonåringar har vi haft. Jag tror den yngsta som man kan komma ihåg är nog i 16-årsåldern. Om det är någon ung människa som kommer in och är väldigt svårt skadad, om man får en känsla av att det här har varit någon slags våld som har skett mot den personen, och så går det inte bra. Det tar man med sig. Han säger att hans patienter sällan kommer ihåg hans namn, men ofta minns att de behandlades av en doktor som var tatuerad. Vissa fall kommer lite närmare in på livet, och det är klart att de kommer ihåg. De kommer man ihåg länge, eller i vissa fall kanske alltid. Nu Thailand, där det är översvämningar i stora delar av landet. En tropisk storm tidigare i veckan har gjort att över 200 000 människor har fått sina hem förstörda. Och vattnet fortsätter att stiga, och nu så hotas också huvudstaden Bangkok av översvämningar. Men vi tror att om vi 10 år, 64, så har vi avgörande av 53 som gen. แล้วเราก็ทําการหนุนอะไรแล้วมันไม่ได้ก็เลยบอกกับลูกนะคะว่าต่อไปอีก 10 ปีถ้าแม่อยู่ก็เอารถมาขนออกจากพื้นที่ตรงนี้เลยเพราะเราบ้านเราเป็นพื้นที่ต่ำ Robotar kan i framtiden få en större roll för att minska smittspridningen i samband med pandemier. Det här menar forskare vid högskolan i Gävle i en ny rapport. Ja, ett exempel är en kinesisk robot som kan mäta temperaturen på 150 människor i minuten. Mm. Och med det så pausar vi nyhetsfabriken för en liten stund. Det är dags för kulturnyheter. Ja, det är nyheter det också. Det ska handla om kulturlivet efter pandemin. Ja, välkomna till Kulturnätna. Det stämmer. Det behövs ett rejält tillskott till kulturen. Ett återstartspaket på närmare 4 miljarder de kommande 2 åren. Och därefter en permanent höjning av kulturbidrag och stipendier. Det har i alla fall regeringens utredare som tittat på kultursektorns behov i spåren av pandemin kommit fram till. Den totala kostnaden för satsningarna nu är 3,9 miljarder och sen från 2024 760 miljoner om året. Det är mycket pengar. Mm. Det är mycket stora behov också. Utredningen föreslår ett åtgärdspaket på 40 punkter. Det handlar bland annat om
225 miljoner kronor till det fria kulturlivet. Närmare en halv miljard kronor till digitaliseringen av kulturarvet. 200 miljoner kronor till de kommunala kulturskolorna årligen. Och en kulturcheck på 150 kronor till alla över 18. Som stimulans till publiken att återvända till salongerna. Totalt 585 miljoner kronor nästa år. Hur sannolikt tror du är det att politikerna hörsammar det? Det vågar jag inte riktigt säga. Jag vill börja med att ge dig själva betänkandet. Nej, jag kan inte lova någonting, utan nu ska vi titta på förslagen. Men det här kommer att vara högprioriterat i arbetet nu på Kulturdepartementet och också för mig. Så att vi så snabbt som möjligt kan se vad och hur ska vi ta vidare den här utredningen. Det är ett val nästa år. Hur mycket hinner ni med egentligen? Jag kommer att använda varenda dag jag har kvar som kulturminister under den här mandatperioden för att försöka göra så mycket som möjligt för kulturens återstart. Det är det absolut högsta prioriterade arbetet. Och nu ska vi recensera en ny pjäs, Begrav mitt hjärta i Udjajaure. Stopp! Om vi tar det från början, sen ur minnes tid har vi flyttat från vår rena roll. Allt började för flera hundra år sedan. Nationsgränser som drogs mellan Norge och Sverige skar rakt igenom uråldriga samiska renbetesmarken. Konflikterna har varit många och hårda. För 18 år sedan fick toppdiplomaten Lars Norberg i uppgift av regeringen att försöka hitta en lösning. Han hade medlat under Balkankriget, men det här skulle bli svårare än allt annat. Folk hoade och hundarna skällde. Begrav mitt hjärta vid Udjajaure hette hans bok om detta, skriven under pseudonymen Udja Lasse. Han kom från Vargisträsk, Norrbotten. Nu har den blivit teater på Giron Sami teater med hemort Kiruna. Regi Eva Gröndahl. Det här klarar du. Bon voyage! Det var ett knökfullt folkets hus kan jag säga. Förväntansfull stämning. Stora delar av publiken hade det verkligen laddat för en riktig hjältesaga skulle jag säga. Man gör liksom allt för att göra det här underhållande. Tempot är ganska högt och vi såg de här skådespelarna på scenen. De sliter som djur när de går in och ut ur olika roller. I ett begränsat scenrum med begränsad rekvisita. Viljan är god, men det fladdrar lite grann ibland. Hur då? Ja, men det är lite som ett långkok som inte har satt sig, skulle jag säga. Vissa saker kan liksom förtydligas, få lite mer pregnans kanske. Men med det sagt så skulle jag säga att jag är ändå hoppfull. Nu ska de ut på turné, den sträcker sig ända till Visby i december. Mm. Mycket kan falla på plats. Och inte minst så är det så spännande hur man här, ja men samiska teatern i någon mening knäpper utrikesdepartementet i huvudstaden på näsan här. Det rör cirka 30 samebyar på svensk sida och de ligger här och här och här. Ja, Göteborgs hovrätt friade idag den före detta socialdemokratiska politikern Ann-Sofie Hermansson från att ha förtalat två kvinnliga muslimska debattörer. Hermansson har redan tidigare friats i tingsrätten. De två kvinnorna som drivit ett enskilt åtal ska nu betala rättegångskostnaderna. Ann-Sofie Hermansson har ju sagt att Dubakil Abdullahi är muslimer med extrema åsikter. Vi måste bekämpa islamistisk extremism. Exakt hur de hänger samman har hon aldrig varit tydlig med. Hennes inlägg har verkligen haft det viktigaste att stått emellan raderna. Nu konstaterar ju rätten att just för att kritiken är så vag och öppen för tolkningar så kan den inte prövas som förtal. Så det är, kan man säga, en liten lektion i debattteknik för oss som vi kan ta till oss allihopa. Det är mörkt ute och det kan vara ett skäl att inte börja titta på minithrillerserien Kastanjemannen som har premiär idag. Inte så här sent på kvällen i alla fall. Vår kritiker har gjort det. Den är bitvis gastkramande och han har blivit en smula mörkrädd. Jag går för att det här är det första du gärna vill svara på. Ja. Jag skyndar mig. En kvinna hittas död på en lekplats och i gräset hittar polisen en otäck liten kastanjefigur.
Kriminalinspektör Naya Tulin tar sig anfallet. Tyvärr så tvingas hon ihop med en partner som hon inte vill jobba med, Mark Hess, en snut med psykologiska problem och samarbetssvårigheter. Danska kastanjemannen är alltså ett ganska klassiskt kriminaldrama. Serien har ett underliggande tema som handlar om barn och övergrepp. Och jag tror inte man behöver vara förälder för att faktiskt rysa inför de bilderna som uppstår i huvudet. Lyckligtvis inte på själva skärmen. Men om man jämför Kastanjemannen med en serie som Mare of Easttown som kom tidigare i år, så saknar Kastanjemannen det där persongalleriet som man faktiskt bryr sig om på riktigt. Så se gärna Kastanjemannen för produktionsvärdet och för spänningen. Men titta inte som jag sent på kvällen. Kan vara bra att undvika det. Det var för allt för oss för nu. Vi är tillbaka imorgon igen såklart. Nu tillbaka till Nico och Jon i Aktuellt. Tack så mycket för det, Anders. Då ska vi säga välkomna tillbaka. Vi ska också säga det att vi har fått information om att det pågår en insats i Göteborg. Vi återkommer alldeles strax till det. Vi försöker få med vår reporter Mariana Dragic därifrån. Mm, men innan dess, vädret med Nissan. Ja, och vi ska börja med fredagsvädret här på en gång då. Vi ska inleda med morgonkartan där vi har regn som har legat över södra Sverige och ligger där nu just i denna stund. Det kommer att ha rört sig upp över södra Norrland i sin splittrade form. Det är lite mer skurkaraktär på det här. Samtidigt som det kommer en ny impuls med lite mer sammanhängande regn från sydväst och det sprider sig snabbt västerut här över Västra Götaland och Västra Svealand. Under dagen imorgon då så fortsätter det här splittrade regnet vidare upp över norra Norrland. I nordligaste Lapplandsfjällens västra delar finns en lite större lucka. Och sen så har vi en del regn då framförallt över delar av Svealand, södra Norrland. Och sen så ser det ut som att det i alla fall till en början här i öster är mest uppehåll. Kanske någon enstaka lucka och kanske blir det lite torrare också över Skåne när regnet drar bort där. Kommer vara lite blåsigt runt samtliga kuster här och tidvis också in över land. Annars så fortsätter regnet här vara aktivt och det kommer fortsätta att röra sig vidare norrut, försvagas en del. Kommer någon impuls här till då som ni kanske såg från sydväst under dagen som sen bakas ihop här över Svealand och södra Norrland. Och så strömmar det upp lite torrare luft i den, bakom den här varmfronten. Vidare sen fram mot lördag så har vi det här systemet mer utbrett. Fortsatt ganska blåsigt på många håll även om det avtar lite. Lite mer solglimtar i Östersjölandskapen men annars är det molnen som dominerar. Och en lite regn splittrat här i väster och lite också i norr. På söndag sen så drar det in en ny lite kraftigare impuls med regn från sydväst. Vindarna tilltar, det är milt. Det ser vi i söder framförallt i sydost där. Kan vara en del solglimtar fortfarande i Östersjölandskapen upplängd. Längs Norrlandskusten egentligen hela vägen upp och sen lite splittrat regn i inlandet, Norrlands inland alltså. Vidare sen så kommer det här regnområdet som drar in under söndagen att fastna under måndag, tisdag, bölja lite så här i högtrycket i öster där som förstärks en del. Och sen så kommer den forna orkanen Sam att ge allt större påverkan på vädret över Europa. Vi ser här hur den fylls ut och bakas ihop med det här lågtrycksområdet som ligger över oss vilket kommer att resultera i en ostadig sydvästlig luftström, kanske lite torrare i söder och sen generellt ostadigt i norr. Tack för det, Nitsan. Ja, det kommer alltså nya uppgifter nu ikväll om en stor pågående polisinsats i Göteborg. Mariana Dragic, du är nu med oss från centrala Göteborg. Vad är det som händer? Ja, vi har alltså precis träffat på delar av insatsstyrkan som är på en adress och har med sig ett sånt verktyg som man slår upp dörrar med för att kunna komma in i lägenheter. Så vi vet inte riktigt, det är andra så att säga vanliga poliser med. Jag skulle inte tro att det rör sig om något gripande av gärningsmannen för då skulle man kunna förvänta sig att det är betydligt många fler av insatsstyrkan på plats. Men det här är alltså ännu ett i raden av
de tillslag som polisen har gjort idag. Vi vet inte vad det är som sker eftersom polisen är väldigt knapphändig. Utredningen är ett väldigt känsligt skede och det är alltså en omfattande polisjakt som fortfarande pågår. Oklart alltså om det finns då en koppling till den misstänkte mannen som då är misstänkt för orsakat explosionen på Övre Husargatan. Om du ska rekapitulera det som är nytt för dagen när det gäller den misstänkte mannen, Mariana, vad säger du då? Ja, det som har hänt är ju att man idag har gått ut med den informationen att det är en man i 55-årsåldern som är anhållen i sin frånvaro och alltså på sannolika skäl den högre misstankegraden misstänkt för det här grova brottet. Och han är alltså fortfarande på fri fot, så jag pratade med polisen innan, för det finns ju såklart en stor oro, inte minst hos de boende som varit med om det här traumatiska. För att det kan hända fler saker, så man hoppas att han snart ska gripas. Mm. Stort tack, Mariana Dragic. Och ni kan förstås följa händelseutvecklingen på vår sajt svt.se under kvällen. Och också förstås i appen. Och med det så tackar vi för ikväll. Tack.